Och det hörs röster därifrån. Och vad professor Collins beträffar så måste du ju vänta några dagar tills han får papperna från ambassaden. Jag sa längst bort i korridoren, inte i övervåningen. Åh, förlåt, jag missförstod bestämt. Jag undrar om han märkte att jag lyssnade vid dörren. Kom in. Vad vill du? Jo, det var en grabb som stod utanför dörren och lyssnade. Hur såg han ut? Det var en ung grabb med en hårtofs uppe på huvudet. Han hade en hund med sig. Det låter som om det var den som Sporovic försökte fotografera. Var tog Milou vägen förresten? Får jag be om notan, tack? Genast här nu. Det blir 11 med dricks. Men vad står det här nere? Den som lägger näsan i blöt åker ofta på en stöt. Syldaviskt ordspråk. Ja, just det här. Det är en gammal syldavisk sedvänja att sätta ett ordspråk eller en liten levnadsvisdom på restaurangnotan. Jaså, verkligen? Ja, en trevlig vana är intressant. Ja. Det är jämnt. Jag tackar. Hoppas herrn tyckte om maten. Ja tack, det var utsökt. Vad var det lagat av? Åh, det var vår specialitet. Stekt unghund med syldaversås. Ja. Milou! Milou! Är du där? Åh, gudskelov, där kommer han. Var har du hållit hus hela tiden? Välkommen igen, herrn. Alltså, jag tror inte han kommer igen i första taget. Nej, nu måste jag faktiskt ta reda på lite om det där mystiska landet i uppslagsboken. Syldavien. En av staterna på Balkanhalvön. Erövrades på 1000-talet av bordurerna. Hallå? Ja, det är jag. Vem är det jag talar med? Ska ni säga det när ni kommer hit? Ja, det beror på vad saken gäller. Jaha. Ja. Ja, då väntar jag er här om en stund. Jag undrar vad det kan vara för viktigt han har att säga mig. Ja, nu ska vi se här i boken. År 1275 gjorde syldaverna uppror mot bordurerna och ledaren Almazot utropades till kung år 1277 och tog namnet Ottokar den förste. Nu är han visst här. Nej, vad betyder det här? En medvetslös man faller in genom dörren.